Då möter vi upp med Sanna Bogren och världens finaste kock Oliver Bogren. Eller hur? Ja, bra, precis. Ja, hur känns det? Gud, jag är helt dränerad. Jag är dränerad, jag förstår inte ens... Lite för smalt. Det är helt ofattbart vilka nerver de här har. Vi har knappt klarat av det och då har vi stått vid sidan av och tittat på. Så att man är dränerad, nu väntar man bara på prisutdelningen liksom. Vi pratade om det att han ser så extremt lugn ut. Det kanske är så att ni blir mer nervösa än vad han egentligen är. Han har ju alltid varit lugn. Han har ju tävlat i många, många år. Så att han har alltid varit lugn. Men jag tror att det är för att han tycker att... Han tycker ju att det är extremt kul. Alltså oerhört kul. Och allt han gör är ju... Alltså, han gör ju aldrig någonting som man inte tror på. Så att... Nej. Är ni med mycket och sådär, eller hur blir det med småbarn och mycket träningstid och sådär? Vi är väl med, inte så mycket på träningar och sånt, men vi var med på när han var tävlad Andra chansen. Vi har varit med på de tävlingarna sen, så mycket det går helt enkelt. Absolut, det är, jag vet inte, det är inte bra för hjärtat, men... Vi ska ha en halv liter. Vad ska ni göra nu då? Han sa att han skulle gå och krama om er i alla fall. Han har faktiskt varit uppe och kramat om oss redan. Vi har inte sett honom på ett par dagar här nu heller. Så att, nej, det är skönt. Och det är skönt att det är över, oavsett hur det går. Det är avslappnat och skönt. Så att, han är nöjd. Och det är, man kan inte begära mer. Han verkar tycka att det är väldigt, väldigt roligt. Det är det. Han är en tävlingsmänniska ute i fingertopparna, så att, han tycker det är kul, och så länge det är kul så kommer han ju tävla oavsett vilken tävling det är, tror jag. Men det här har ju varit en dröm för honom så himla länge, så att, han kommer nog att satsa hela vägen ut. Härligt. Tack så jättemycket och ha en trevlig kväll nu. Ta hand om varandra.